Mina alternativ i livet, det var att bli djupt olycklig eller att bli författare. Ibland tänker jag att jag valen stod mellan att bli gravt alkoholiserad eller att bli författare. Jag tror att att skriva är ju ett sätt att hantera världen och stå ut med världen och hålla i världen. Och Louis Bourgeois, den franska konstnären, säger att art is the guarantee of sanity. Jag tror att jag kanske blev författare för att hålla mig frisk. Eller för att man inte behöver vara frisk om man är författare. Man får befinna sig i ett sorts språk som inte alls liknar det vanliga. Jag brukar tänka att jag inte skriver på svenska, jag skriver på ett annat språk. Ett sorts, det litterära språket är ett främmande språk i världen. En sorts märklig flykting, ett perverst, vilt, oregerligt språk som inte går att tämja. Mitt första läsminne måste ha varit via min mamma. Min mamma läste väldigt mycket för mig. Och jag minns att hon fick kritik i skolan för att hon läste för mycket för mig. Min fröken sa att du måste sluta läsa för Sara nu, för att hon kommer aldrig lära sig läsa på egen hand. Men vilken bok som var den första. Eller den första starka upplevelsen. Det minns jag faktiskt inte. Med ett sammelsurium av underbara berättelser och sagor. Och jag minns att jag läste snarare kanske när jag var lite äldre, alldeles för tidigt, en sorts vuxen litteratur. Att jag var 11 år och läste den svenska författaren Kerstin Thorvall, som jag egentligen inte kan ha förstått mycket alls av. När det där första jag minns bara, tror jag, min mammas röst spinnande som en katt intill. Nästan alla barn skriver, i alla fall i min barndom så skrev alla barn. Och sen var det inte alla som skrev böcker när de blev stora, men många barn skrev, har jag en känsla. Om inte annat hade barn brevvänner på den tiden och satt och väntade på de där breven som skulle komma från andra sidan landet. Men då skrev jag nog en sorts trösteberättelser snarare, en sorts hjälteberättelse. Det var alltid olika hjältinnor som gjorde underbara saker och farliga, muskiga, brottsliga män som liksom lurade i skuggorna. Och det var nog en sorts ett trösteskrivande, att liksom, på precis samma sätt som det är nu, att få leva i en slags, i en annan sorts realitet än den här realiteten. Jag hade helt enkelt inte kunnat leva bara i den här realiteten. Jag kan inte leva i den. Jag står inte ut. Jag vill inte vara här. Jag vill vara någon annanstans. Och då har ju litteraturen blivit en plats där det går att få uppehålla sig. Som en uppehållsort eller en slags exil liksom, i världen. Men varför jag har detta? Jag är väl på kant med världen då. Jag är väl... Min själ kraschar mot världen. Det är, efter en stund åtminstone. Det går bra i stunder, men sen måste jag gömma mig igen i det där mörkret eller ljuset som är skrivandet. Det är bara där som det känns... det är lite sorgligt kanske, men det är bara där som livet pågår egentligen. Det är bara där jag kan känna den där intensiva livets puls som bultar och en sorts väldigt stark känsla av sanning och närvaro. Att det inte finns någon lögn där, ingen illusion. Och det är förstås också en tragisk plats, att liksom, platsen där det är glasklart, där inga illusioner finns. Den kan ju vara skrämmande, men också... Ja, kanske känslan av sanning där gör att jag känner mig hemma. Och det gör jag inte alltid i världen utanför. Jag vågar nog gå till platser för att jag... Eller rättare sagt, jag vågar inte alls. För att varje roman börjar egentligen med en väldigt stark känsla av att... Hur ska jag kunna skriva detta? Men också, hur ska jag kunna låta bli att skriva detta?
Det är som att jag står i en liksom, i två eldar. Den ena kräver att jag ska skriva. Det är som en puls som slår, som säger skriv. Du måste skriva detta, du kommer inte förbi. Och sen min egen rädsla för att göra det. Men sen är det varje gång så kommer jag förbi rädslan. Det som kanske första året jag skriver på en roman så finns den där tvekan. Som att stå vid en brant eller vid en tröskel. Och sen när jag väl... Sen till slut är det någonting som tar över i mig som gör att jag... Det finns ingen väg tillbaka. Det finns inte längre något val. Flera gånger har närstående till mig sagt, skriv inte det här. Du kommer inte klara det. Det kommer vara farligt. Och då har jag sagt, okej. Okay. Och så har jag skrivit i alla fall. För att kunna skriva så måste man bokstavligen vara liksom out of one's mind. Alltså man måste vara utanför sitt eget medvetande. Man måste lämna sitt eget medvetande och göra plats för andra röster. För att kunna skriva måste man ju bokstavligen kunna höra röster. Och förutom att det är en del av definitionen av psykosen eller av sjukdomen så är det också en förutsättning för att skriva en roman. Du måste kunna höra röster som inte är dina egna. Och jag tror att efter ett tag, när jag har skrivit ett tag, så tar de rösterna över. Och då finns det ingen återvändo och då är det en väldigt skön plats. Då är det skönt att inte längre välja. Och det, jag tror att när jag skrev min senaste roman, Kärlekens Antarktis, så utspelar sig väldigt mycket i en skog och det är en kvinna som dör i skogen och om igen så återvänder man till det här dödsögonblicket. Och jag hade känslan när jag skrev att jag, liksom, jag följde med in i skogen och jag tvekade. Men det var som det här, jag vet inte vad det heter på danska, men skogsrået heter det på svenska. Den där undersköna kvinnan, du lockas att följa med in i skogen. Längre och längre in tills du inte längre vet ditt eget namn och var du kommer ifrån. Och när du är så vilse, då vänder hon sig om. Och så har hon bara, hon är bara ett gapande sår. Hon är ingenting annat. Och så tror jag att det är när jag skriver alla mina romaner. Att jag följer med så långt ut åt helvete eller ut i ingenting eller in i faran. Men när jag har följt med tillräckligt långt, då finns det ingen återvändo. Då visar det sig alltid att det är bara ett sår i skogen. Men då får jag stå i det såret. Och det finns också en drift i mig eller en längtan efter att liksom följ såret. Följ med henne hela vägen in. Alltså, vänd inte bort, titta inte bort, stanna kvar. Liksom. Alltså, idéer har jag sällan. Min erfarenhet av idéer är att idéer är svåra att leva upp till. Idéer kan vara fantastiska, men de är utopier. Liksom. Men så egentligen så börjar alltid mitt skrivande i väldigt starka bilder. Ljudförnimmelser, röster som på något vis inte lämnar mig i fred. När jag just skrev Kärlekens Antarktis, då hade jag en röst som ekade i mig i många, många år. Och den lät ta en bild på mig när jag är död. Och det var egentligen en rad som jag hade läst. För det var en man, han var fånge på Guantanamo. Som hade lämnat efter sig denna lilla anteckning. Ta en bild på mig när jag är död. Och jag blev så tagen av den där raden. För att det var som att det var hans bön var så desperat och så enkel och så liten. När ingenting annat finns kvar att hoppas på. Då hoppas man på att någon ska ta en bild på ens döda kropp. Som ett slags vittnesmål om att jag har varit här. Jag fanns i världen. Glöm inte bort mig. Så den rösten, märkligt nog då, drog mig in i den här skogen. Där den här flickan eller kvinnan om och om igen dör. Och den rösten visste jag inte vart den skulle leda mig. Det fanns ingen idé, det fanns bara en röst. Och så tror jag att det ofta har varit. Ibland har det börjat med min roman innan det, Beckomberga. Den började med en väldigt stark bild av en före detta patient på det stora mentalsjukhuset Beckomberga. Som hade återvänt långt efter att man hade stängt igen sjukhuset. Återvänt till sjukhusparken.
och stod med sina händer liksom tryckta mot sjukhusets fasad som om det var nästan en levande organism. Som om det slog ett hjärta där inne fortfarande. Och bilden av honom var också så stark att jag hade inget annat val än att stanna kvar där och betrakta den där bilden i en evighet. Och sen var det också som med den romanen att märkligt nog så hade min pappa vistats på det där sjukhuset i min barndom. Han hade varit en patient. Och i skrivögonblicket så, jag hade inte glömt bort det, men det var inte närvarande. Och hade jag tänkt tanken att skriva en roman som snuddade vid min familjehistoria och vid min pappas vistelse på Beckomberga, så hade jag aldrig skrivit den. Det hade varit den sortens idé. Men nu följde jag med den här främlingen, den här gamla patienten, den äldre mannen som stod där. Och när jag hade följt med honom tillräckligt länge så var det för sent att vända om. Så att jag tror att jag gör mig blind också för att kunna skriva. Jag kastar idéer alltså bort, för då vågar jag inte skriva. Jag måste vara blind, liksom blind och vidöppen. Jag skriver med väldigt hög musik också, extremt hög musik, som är ett sätt att blockera ut dels den intellektuella delen av mig, men också den censurerande delen. Alltså med väldigt hög musik så finns det inte längre några tankar. Då försvinner alla tankar och då tar någonting annat över, som kanske är den här pulsen som slår, som jag kan följa. Så att jag vet inte vad jag skriver egentligen. Jag tror att jag lämnar plats för någonting i mig när jag skriver. Men jag brukar också tänka med musiken att, för jag försöker, för tankarna tränger ju såklart in. Det är klart att mitt intellekt är där och bråkar. Musiken kan blockera ut ett sorts gränsvakter ur medvetandet. Men ja, intellektet är ju ändå liksom en stark del av en människa, så det är klart att det är där och bråkar. Men då brukar jag tänka att jag försöker skriva snabbare än tanken. Min hand som jag skriver med måste vara snabbare än tankarna, så att tankarna hinner inte ifatt. Och det tänker jag har att göra med att skrivandet egentligen är en sorts, det sa Beckett, att ja, han skrev väl för handa, och han sa att skrivandet är en egentligen bara en affär mellan handen och pappret. Och nu skriver jag ju på dator, men jag tänker att det är samma sak, att den här delen är inte riktigt med, utan texten skrivs liksom i den här riktningen, från fingret via hjärtat och huden, kanske könet, någonting annat som inte är tanken. Så därför vet jag inte vad jag skriver. Men sen är det klart att jag på slutet, sista tiden, så är det en slags akt av att ta ansvar för det jag skrivit, försöka förstå det jag skrivit. För om det ska ut i världen så måste jag ju också, jag kan ju inte som en dåre, jag kan inte skicka ut böcker i världen på fyllan. Jag måste vara liksom nykter. Egentligen tror jag att allt det där handlar om att komma undan en slags stark rädsla och förbud. Liksom. Världen är en mängd förbud, påbud, lagar, regler, saker att lyda och böja sig för. Och jag upplever att i skrivandet och i litteraturen så behöver man inte böja sig. Det är en slags plats där det inte går att tämja människor. Eller rättare sagt, där man kan beskriva världens liksom kedjor, människors fångenskap. Men man kan samtidigt låta dem sparka sig fria. Det är på något vis det som är litteraturens magi, att de där sakerna kan existera samtidigt. Så jag tror att jag spelar lite dum när jag skriver. För att blockera ut liksom alla mina idéer om förbud och skam, det här får jag inte skriva, det här, så slår jag på en slags en del av mig själv som är helt orädd och som inte tänker lyda ett enda påbud. För att jag tror att det sätter mig i kontakt med någonting där det går att se. Liksom. Det tror jag, det har alla människor i sig, en slags
direkt kontakt med en extrem klarhet på något vis. Där vi egentligen vet allting. Vi vet att vi inte måste lyda alla de här förbuden. Vi måste inte böja oss. Men sen går vi ut i världen och blir så uppblandade och liksom lite snurriga i huvudet av att möta andra människor. Av den där plågan, de andra människorna. Så jag tror egentligen bara att jag kan släppa allt det där fritt för att jag lämnar så mycket rum åt det. Jag ägnar så mycket tid åt att vara helt ensam och lyssna. Liksom. Och det är som när man lyssnar på andra människor. Lyssnar man noga på andra människor så säger de fantastiska saker. De gör verkligen det. Särskilt prostitutionen har jag tänkt så mycket på att det är så återkommande. Och jag tror att det är, bland annat nu när jag läste om då, drömfakulteten, så jag tror att det har att göra med att det är en sån extrem och talande bild av mänskliga relationer. Det är liksom det yttersta. Jag tycker ofta när man försöker ställa frågor till mig om feminismen eller den feministiska rörelsen så känner jag mig så stum. Jag har ingenting att tillägga. Jag deltar inte i några debatter. För att även där så tror jag att jag står utanför. Jag är intresserad av dem som inte ens får plats i den fulaste, smutsigaste feminismen. Och jag uppfattar prostitutionen som att det är en väldigt ensam plats. Det där är platsen för kvinnan utanför världen. Där hon är fullständigt utan beskydd. Som en slags dissident i världen nästan. Man brukar tala om kvinnan historiskt som en dissident i civilisationen. För att hon står utanför samhällskontraktet. Och så kan jag nog tänka på kvinnan som då säljer sin kropp, att hon står utanför det där samhällskontraktet, en slags som en skyddslös varelse. Och jag tror att jag alltid i mitt författarskap kommer att dras till de skyddslösa, vare sig de är liksom dårar, alkoholister eller men en sorts längtan efter att liksom flytta på skuggorna, att betrakta det som ligger i skugga, att kasta ett ljus över det. Och samtidigt får jag ofta frågan just om det där de marginaliserade, och då brukar jag vända mig lite mot frågan och säga att jag skriver inte om de marginaliserade. Jag hör ju att jag säger emot mig själv, men jag gör gärna det. Jag skriver inte om de marginaliserade, jag skriver om de som för mig står i mitten av världen. Och tanken om att de är marginaliserade, den tanken kanske egentligen handlar om en annan fråga. Alltså frågan som man kanske alltid vill ställa till mig. Varför skriver du inte om medelklassmänniskor i Stockholms innerstad? För jag tror att jag känner de där människorna. Jag har mött dem. Liksom. Jag har haft dem i mitt liv. De är inte långt borta för mig. De är alldeles intill. För jag vill egentligen ingenting. Jag vill inte läsa någonting. Jag vill ingen någonting. Men jag har själv haft upplevelsen av att läsa annan litteratur. Att det kan vara så omstörtande och det kan verkligen förändra hela din värld. Och skapa den där Rilke-känslan av att du måste förändra ditt liv. Och så tänker jag på att boken ser så oskyldig ut. När man ser böcker uppställda i en bokhylla. Boken kan se så fruktansvärt snäll och oskuldsfull och tyst ut. Den är alldeles tyst där den står. Och så öppnar man boken och så väljer du ut röster som liksom griper tag i ditt hjärta och nästan börjar tugga på hjärtat. Och som faktiskt har potential att förvandla en för alltid. Och vissa böcker har jag tror att jag... Ja, men som att läsa Elfriede Jelinek, det är ju som att ha ett vilddjur i handväskan och gå omkring med hennes bok i väskan. Fast den ligger där alldeles tyst och ser så trevlig ut. Och därför brukar jag också tänka... Liksom, men tänk ändå att litteraturen är fri här. Tänk att man får skriva vad man vill. Allt annat i vårt samhälle är så kontrollerat. Det finns få sfärer av samhället som inte är genomkontrollerat. Och då tänker jag, tänk att det är tillåtet att läsa och skriva. När det har en sån
enorm potential att faktiskt förvandla en människa för alltid. För det finns böcker som nu som jag har läst där jag kliver ut ur boken och jag kommer aldrig mer bli mig lik. Jag kommer för alltid att vara en annan. Så man har fått en skärva i ögat. Man får en liten spegelskärva i ögat och så ser världen plötsligt ut så här. Och så går det inte att ose.